Då har vi med oss Karsten Lett idag på Finansvalps kanal. Välkommen hit. Ja, men tack så mycket. Och du är från Krea. Du får gärna berätta lite mer om din roll där och vad ni gör. Jag börjar med vad Krea gör, varför vi finns. Så vi är ju en finansieringstjänst för företag, och vi har sett att företag i Sverige, små och medelstora företag, har ofta väldigt svårt att få extern kapital för att växa och för att ta sig igenom olika obstacles. Och därför är tillgång till extern kapital är viktigt för företagen, och i sin tur blir det också jätteviktigt för samhället. Och det är egentligen den, kan man säga, det fundament som Krea är grundat på. Krea är grundat i 2018. Och vi löser egentligen två problem. Vi löser det här med tillgången till kapital, och vi ser också till att man får bästa möjliga villkoren på sin finansiering. Och man kan säga att vi löser det genom en digital plattform vi har byggt. Men samtidigt finns det också personer att snacka med. Så det är liksom personer bakom om plattformen. Det är kostnadsfri rådgivning. Och vi har valt att fokusera på företagsfinansiering för att bli specialister på just företag. Så det kan man säga särskiljer vi oss lite mot andra jämförelsesplattformar, kan man säga. Jag, som du kanske kan höra, ursprungligen från Danmark, har en bakgrund inom finans, storbolagsstrategi. Flyttade sen till Stockholm i 2015 och började på Krea i 2019 som kommersiell chef, och har sedan också blivit vice vd. Så det är brandbuilding, marknadsföring, sköta kommersiella aktiviteter, bygga det kommersiella teamet, och mycket annat. All right. Och ni erbjuder lite fler saker än bara företagslån, som jag har förstått det. Vad är det för olika typer av företagsfinansiering som ni erbjuder? Ja, så man kan säga vi började med, kan man säga, vanliga företagslån, som ju också är den mest vanliga form av kredit för företag, men har sen brett ut plattformen, så vi också har företags, vi har factoring, vi har företagsleasing, till exempel om man vill finansiera maskin, utrustning, bil, så är leasing ibland en väldigt lämplig finansieringsform. Och vi har faktiskt också sådan, vad kan man säga, företagskrediter eller checkkredit-lösningar, alltså mer flexibla typer av krediter där man betalar för hur mycket man använder kreditrammen. Så egentligen kan man säga att vi har alla de vanliga kreditformerna för företag på plattformen. Och samtidigt har vi kämpat hårt för att få med så många banker och andra långivare på plattformen som möjligt, så vi nu kan säga att vi har det största nätverk av aktörer på plattformen. För att vi har så många olika långivare och banker och de här olika produkterna, så täcker vi också i princip alla branscher. Så vissa långivare är självklart mer fokuserade eller specialiserade på vissa branscher, men hos oss får man liksom bredden av möjligheter. Och det gör också att vi kan jobba med en väldigt stor, man kan säga väldigt brett inom belopp, för vi har verkligen allt från det lite företaget som behöver 50 000 i snabb kredit för att komma vidare och lösa något brådskande likviditetsproblem, till större företagslån upp till 100 miljoner kronor. Och det kan vara liksom också här, det kan vara företagsförvärv och större fastighetsprojekt och liknande. Ja, och jag förstod också att man kunde jämföra över olika finansieringsformer. Det var någon som beskrev att man kanske, om man ansöker om företagslån, kanske man inte alla gånger vet exakt vad det är man behöver.
och att man kan liksom jämföra över till exempel leasing eller lån och factoring till exempel. Och kan ni hjälpa till med sådana om man inte ens vet vad man är ute efter också? Absolut, och det, man kan säga att det finns både självklart en möjlighet att snacka med någon av våra rådgivare om man vill göra det innan man ansöker och ganska enkelt bara få guidance på vilken produkt vi tror kommer att bli bäst för företaget. Men det finns också på inbakat i vår process. Så om man, jag kan ta ett exempel, om man gärna vill köpa en maskin och tänker, men då jag kollar upp leasing via vår plattform, så kommer vi också att samla in förslag på ett vanligt företagslån. För ibland så kan det vara så att man faktiskt kan få ett lån som är bättre, mer attraktivt än leasing och vice versa kan man säga. Så vi presenterar olika lösningar så man kan välja det som är bäst för just sitt företag och sin situation. Varför tycker du att det är viktigt att man ska jämföra företagslån då? Jo, men vi tycker det är självklart att det är jätteviktigt, och det är egentligen, om man bara börjar med tillgången till kapital, som jag var inne på tidigare, det är väldigt många företag som går till sin husbank, försöker få ett företagslån och blir nekat efter kanske att ha väntat många veckor på kreditkommitté och pappersarbete och liknande. Och då kan det kännas lite som en djungel med, men det finns en mängd olika nischlångivare, andra typer av banker. Och det är väldigt svårt för många företagare att veta, hur tar jag mig vidare i den här processen här. Så man kan säga, det att man går till oss eller en liknande plattform, det är ju med att öka chansen för att man faktiskt kan få den kapital man behöver. Så själva tillgången till kapital är ett stort problem vi löser för många företag. Men sen kommer kanske det, när man tänker jämföra, det uppenbara är ju villkoren på finansieringen. Och här vi har gjort en analys där vi har tagit massa data på vår plattform, och så har vi kollat på vad är på ett företag som söker på vår plattform, vad är i genomsnitt den skillnaden på det bästa låneförslaget och man kan säga det sämsta eller minst attraktiva låneförslaget de får på plattformen. Och i genomsnitt så har du en diff på 3,4x på bästa och sämsta låneförslaget. Och det visar verkligen hur viktigt det är att man inte bara går till första bästa bank eller långivare, för man kan riskera att man betalar alldeles för mycket för sin finansiering. Så det är viktigt också att lägga till här att villkor är ju inte bara ränta, men andra faktorer kan också spela in, som återbetalningsplanen eller återbetalningstiden, andra uppläggsavgifter och annat kan ju också spela in, eller själva lånebeloppet, där vissa långivare kanske tycker att 1 miljon är rimligt för det här företaget, andra kanske tycker att det är max 0,5 miljon. Men behöver man 1 miljon för att komma vidare, så kanske man kan leva med en lite högre ränta på sin finansiering. Men det visar verkligen att det är viktigt att man inte bara tar första bästa finansieringen, och genom vår plattform så får man ju både den här enklare tillgång till kapitalet, men också att man får den här transparens, att man kan välja det som är bäst för just sin situation. Just det. Och hur går det till då rent praktiskt om man vill ansöka genom Krea? Vad bör man dela med sig för information? Jo, man kan, det går jättebra att ansöka online. Och också här, det finns möjlighet att snacka med en av våra rådgivare om man vill det, och få hjälp att lägga upp sin ansökan. Men vi har genom flera år raffinerat den här online ansökningsprocess. Så det är ganska enkelt, man går in på krea.se och påbörjar processen där, och så blir man guidad genom steg för steg. Det finns vi har valt att bygga en ganska sådan digital skräddarsydd process, där det också finns inbakat element av rådgivning. Så till exempel, alltså beroende på vad man
hvilke finansieringsbehov man har, storlæg på bolaget og lignende branche, jamen så kommer vores model eller vores platform at triage de frågorna som vi tycker er mest relevante, så man bliver ikke bombarderet med en masse unødige frågor, men man får ligesom en håndfuld frågor, som er de mest relevante. Og så man ansøger online, sen får man forslag på platformen, sen har vi gjort det väldigt tydeligt, at for det her med just vilkår og rente, det er jo også, olika långivere har jo olika, kan man sige, sæt at vise sin rente eller månedskostnad er arveafgifter og andet inkluderet. Så vi, for at gøre det transparent, men også hjemførbart, så rækner vi ud noget, som vi kalder hjemførbar månedsrente, der vi tager med alle kostnaderne og faktisk gør, at det bliver en æblen til æblen hjemførelse. Så man får ligesom en tabel, og her har du dine muligheder, og så kan man tydeligt se, hvad kommer at blive den om det er renten, som er vigtig, altså den billigste finansiering, så man ved, at man vælger ret. Sen klikker man på det, man tykker er bedst, og kommer sendt i kontakt med långiveren for at fikse dokumentation og udbetaling. Så i den her proces online, jamen der findes det muligt at lægge til information om bolaget, syfte med finansiering, hvilke sikkerhedsstrukturer som findes, og til eksempel man kan uploade sin bogføring også digitalt. Men igen, vi stiller de frågorna som vi tycker er mest relevante, baseret på vores data. Okay. Förlåt, sidste kommentar her, det er kanskje bare at nævne også, at det er jo, altså at anvende vores tjenest er altid kostnadsfrit for företagen, og det er ikke bindende at kolde, hvad man kan få. Vi har mange, som egentlig bare er nyfikne på, hvilken finansiering de kan få, og så kanskje de vælger at gå videre og tekne finansiering, eller de bare vil have ligesom overblikken. Så man får med en kreditoplysning, så får man tilgang til en mængde olika muligheder inom finansiering. Yes. Och när man har fått förslag från de här långivarna och väljer en långivare, är det där eran del i processen tar slut, eller? Ja, det kan man sige. Så det er sådan, at man bliver dog kontaktet ofte direkte efter man har klikket på knappen. Då kan man sige, då har vi jo redan i første steg i processen samlet ind kontaktopgifterne på företaget, organisationsnummer, e-mail og telefon, og derfor så er det vældig smidigt for långiverne at tage kontakt direkte med företaget og kan man sige koordinere den her udbetaling af pengene, men også selvklart skrive på lånedokument. Og det kan være så, at det findes noget information. Det kan jo være så, at man ikke lader til sin bogføring, og långiveren siger, men vi har lagt et bud på Kreas platform, men vi vil se seneste 3 måneders bogføring, inden vi betaler ud pengene. Og så kanskje man behøver løse det på sluttet. Så det er ligesom det sidste steg, og noget der, man kan sige, det er et steg, som egentlig henter lidt ude for platformen på sluttet, men der vi ofte tilbage til, ligesom vores rådgiver og den kundtjenest vi har, der vi ofte er inde og hjælpe företaget at men om de behøver hjælp at tage frem visse dokument eller har frågor som noget de tykker er utydeligt, så er vi på företagets side hele vejen til udbetalingen. Jag har också sett att ni har en tjänst där man kan se hur mycket man får låna. Hur fungerar den? Jamen, den findes som en, kan man sige, vældig implementeret del af vores proces. Så i stedet for at man går direkte på at påbørge en ansøgning, det er jo helt klart, for mange er det ligesom den naturlige vægen. Men for nogle så kanskje man gerne vil forstå lidt bedre, hvor mycket kan jeg formodentlig låne på platformen, inden man vælger at gå videre og skabe en ansøgning. Og derfor har vi bygget, baseret på historisk data på platformen, så kan vi jo se, hvilke företag har ligesom, hvilke muligheder for at tage og få kredit. Og derfor har vi
Så baseret på det bygde vi denne her, som vi brukar kalde testa dit låneutrymme, eller låneindikatoren, heter den også iblandt. Men det er egentlig en väldigt enkel räknare, men den er baseret på et väldigt stabilt datafundament og en sådan machine learning model, vi har bygget. Så det er virkelig man kan sige, en unik opskatning, man får. Men man lægger ind sit organisationsnummer, og hvilket beløb man har i tankerne. Og då kommer modellen at dreje ind på nogle sekunder en masse data på just det företaget, og kommer at estimere hvad man ganske enkelt hvad man kan få. Og det henter ligesom inden nogle sekunder, så det er både fordelen er jo at man får et svar direkt, men også at man kan anvende denne her räknaren uden at det tager sin UC på företaget. Så for mange er det lidt som et naturligt første steg at börja der, og så kanskje man vælger at gå videre, eller det får man helt selv beslutte. Ja, och du har varit inne lite på era rådgivare och sådär. Jag tänker, vad är det de kan hjälpa till med, och när kommer man i kontakt med dem liksom? Jamen egentlig, jeg vil sige, at de kan egentlig hjælpe med alt muligt, men når man tænker lidt sådan igennem processen, som jeg sagde tidligere, så er de jo med kunden hele vejen, og det vil sige, at det er en del kunder, som inden de påbørger en ansøgning, kanskje har nogle frågor til, hvad er, som vi snakkede om tidligere, hvad er ret produkt for mig og for min situation og mit foretag. Det kan være, at man har nogle frågor til, hvad tror ni, jeg kan forvente mig i renteniveau, eller i återbetalingstid, eller andre frågor, inden man sætter i gang. Sen kan det være nogle, som behøver hjælp under selve processen at skabe en ansøgning. Vi jobber jo kontinuerligt på at gøre det mere og mere enkelt at skabe en ansøgning digitalt og samle ind så mye information på bolaget automatisk som muligt. Men det kan være, at man har problemer at lægge til sin bogføring, eller det er noget andet. Man har nogle frågor under processen, og så hjælper vi til der. Men også på sluttet det her med, at man vælger ret lån. Og igen, vi har gjort det så tydeligt, som vi kan, men man kommer jo løbende at se, om kan man gøre det endnu mere tydeligt, og kanskje nogle vil gerne forstå ligesom vilkårene i et forslag fra en långiver, og så snakker vi med kunden om det. Så de er tilgængelige både på, helt klart på telefon, på chat, på e-mail, og man får, når man skaber sin ansøgning hos os, eller kanskje har anvendt platformen tidligere, så får man en dedikeret rådgiver. Så det er altid samme person, man snakker med, hvilket også er, når man återkommer til platformen efter 6 måneder, og kanskje har et nyt behov af finansiering, då kommer man at få samme person at prate med igen. Så det tror jeg, det er noget, som kunderne også virkelig opskatter. Man kan sige, at det er et flertal af de personerne, som jobber i kundtjeneste og rådgivning hos os, som selv har jobbet på långiversiden tidligere. Så de har den erfarenheden fra andra sidan av bordet, så att säga. Ja, men tack så mycket. Jag har egentligen inga fler frågor idag. Är det någonting som du vill avsluta med, eller? Nej, jeg var lidt inde på det her med olika produkt tidligere, og kanskje bare lægge til, at det er egentlig en ganske enkel samme proces. Altså det er altid kostnadsfrit at anvende vores tjeneste. Man ansøger online, og man nu vælger leasing i stedet for företagslån. Då kommer frågorna at være ligesom anpassede just leasing-kreditformen. Og det vil sige til eksempel, at platformen kommer at fråge, hvilken objekt er det, du gerne vil have leasing på, og då kan man lægge til et PDF-dokument, eller Word, eller hvad det nu er, ligesom uploade en fil, men man kan også lægge til en link på leasing-objektet. Så det, man kan sige, at det er egentlig, uanset om det er factoring, eller gælder sig leasing, eller et mere vanligt företagslån, så er processen egentlig præcis den samme. Det er bare frågerne, som skiljer sig.
Så det är ju bra att känna till. Och så är det är ju också väldigt tidseffektivt. Det fick jag inte nämnt, men för man kan säga ett vanligt företagslån så är det ju så har långivarna 24 timmar på sig att ge sitt bästa erbjudande. Och det gör det ju till en väldigt tidseffektiv process. Och vi har många kunder och vissa som till och med kan få ett lån i sin husbank, men som ganska enkelt inte har tid de har inte tid att vänta på kreditkommitté och annat, och uppskattar verkligen att det här det är också ett snabbt sätt att komma fram till den bästa finansieringen. Ja. All right. Ja, men grymt. Stort tack Karsten för att du kom hit och berättade om Crea och ert arbete. Ja, men tack så mycket. Kul att vara här.